Gott om folk om, välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt Subnautica-avsnitt här på min kanal. Och jag har gjort lite fler saker sedan sist gång. Förhoppningsvis, förra avsnittet varit superlångt, jag vet. Det är kanske inte alla som uppskattar det. Så detta avsnittet kommer inte bli fullt lika långt. Men i alla fall gjort en del saker sedan förra avsnittet. Vi kan gå ut och kika lite. Åh, gud vad rädd jag blev. Tänker ni så här, varför anfaller inte den där dig då? Jo, därför att tror att han är, eller den är typ mitt pet. Lite oklart hur det här funkar. Jag ska visa vad jag menar sen. Men jag har byggt ut lite. Jag har byggt ut lite kan man säga. Den här as stora saken här och glasdomen. Den var ju svindyr. Men domen är helt ny sedan sist gång. Och sedan har jag satt ut lite såna här saker och det här, jag har hittat en vad fan heter den här? Spiralplanta, jag hittade den i en stor sån jellyfish, man kunde åka in i den. Man behöver den spiralplantan för att kunna göra fiber. Jag kan visa er, den här typen av fiber, konstfiber behöver man göra den för. Jag vet inte vad man behövde konstfiber för, jo man behövde konstfiber för att kunna göra de här sakerna. Water filtration suit och förstärkt dykardräkt. Jag har gjort en water filtration suit nu och jag har på mig den. Och sen ska vi göra lite andra saker. Just, jag har gjort en liten prawn. Jag kan vara längre ner med min prawn nu, gott folk. För jag gjorde en sån, ett tillägg till den. Men det var allt om vad vi har gjort för nytt sedan förra avsnittet. Men jag kan visa också att jag har slängt i massa ägg som jag har hittat under tidens gång jag har spelat spelet. Och alla de här äggen har jag, eller alla de äggen har kläckts nu. Och jag har, det där var en klassisk havsapa. Men här har vi sån här Cryptosuchus. Två stycken sådana har jag släppt ut och de attackerar inte mig nu. Så jag antar att de är mina vänner i och med att de är kläckta hemma hos mig. Tror jag, jag vet inte. Den här crashfisken, det är väl den som exploderar va? Den som har svavel under sig i grottor och så, tror jag. Lite oklart. Och den här stora stenkrossaren och sådana som ni har sett på backen flera gånger. Det här är en alienfisk, tror jag. Tribal Gold. Jag vet inte vad den gör. Men jag tänkte att vi skulle ta och släppa ut dem utanför. Och den här Brute Sharken ska vi också släppa ut utanför. Som sagt, lite oklart. Den här sprutar is, tror jag. Brinewing. Men jag är lite oklar på hur det funkar med det där om man föder upp dem och sedan släpper ut dem. Jag antar att det är mina kompisar då. För de har inte attackerat mig. Och den blev asstor. Alltså så fort jag släppte ut så var den skitstor i naturlig storlek. Samma som Brute Sharken nu. Den var ju jätteliten i akvariet. Eller hur gott folk? Men om jag släpper ut den nu. Så blir den skitstor helt plötsligt. Då blir den liksom natur... Varför attackerar ni varandra? Det är väl jävla dumt ändå. Ja. Hej då. Den här lilla rackarna. Lek med fisk. Nej men. Det här är den här alienfisken. Ge kommando att sluta följa. Nej, följ med mig. Du får följa. Ge kommando att följa. Kom. Nej, du kan sluta följa faktiskt. Så, men vänta nu. Innebär det att... kommer du ihåg att man... När man... det kom en havsapa och gav mig en sak en gång i något avsnitt för länge sedan. Då sa den att man kunde... Att man kunde bestämma vad den skulle komma med. Är det så att om jag släpper ut den här nu så kan... Kan den hämta saker ut mig som jag vill då, eller? Nej, jag trodde den skulle ge mig ett alternativ. Jag trodde jag skulle få bestämma typ vad den skulle... Åh, lol! Han plockar fram en Titan direkt. Åh, gud. Ja, jag hade hoppats på att jag skulle få bestämma vad han skulle... komma med. Skitsamma, vi ska göra en sak idag åt Folkom som vi faktiskt inte gjorde i förra avsnittet. Jag missade det. Nej, det gjorde jag inte. Jag missade. Det grejen var att det tog... alldeles för lång tid. Ja, förra avsnittet. Det blev svinlångt. I en sån där, fast ännu större, hittade jag den här växtgrejerna.
Det är längre bort på isen här och nu kommer jag inte riktigt ihåg exakt vart det är, för jag glömde sätta ut en sån där radiosändare. Så jag är inte riktigt säker på vart det är någonstans, men det är ett helt nytt ställe som vi ska utforska idag, tänkte jag. Och jag gör nog helt enkelt så här att jag klipper tills vi hittar dit. För jag vet inte exakt vart det är. Men det är borta vid de stora is... Gud, så kan man inte ens se upp. Det är här borta. Här borta vid... Här! Vänta nu! Kan man se rätt upp där? Ja, jag tror att det är här borta i alla fall. Men oavsett, vi klipper tills vi kommer fram. Gud, hjälp mig! Ska inte ljuga, gott folk. Kan ha tagit en kvart att hitta hit på riktigt, och jag var ute och yrade och jag höll på nästan på att dö, för jag höll på att bli uppäten av en sån här stor Leviathan, eller vad de heter. Ghost Leviathan till och med, tror jag. Det spelade dock inte in, så ni fick inte se hur det såg ut. Men jag höll på att skita ner mig. Okej, nu har jag hittat hit, tror jag. Jag tror detta är det stället som jag... hittar en annan gång. Det var en grotta som vi skulle komma in i. Men vi kom inte in i den, för vi hade inte rätt tools. Jo, men det här är nog stället, tror jag. Aj, hur kunde jag ta skada där ens, du vet? Mat. Thank you very much. Music disc. Nu börjar vi få rätt så mycket music. Kan jag snälla få... kika runt lite där. Så det här, ja men det var det här det var det här stället. Ja. Så det är det här vi ska göra idag faktiskt, altera PDA. Kika runt lite på den här ön. Det är väl en ö, antar jag. Och se vad det här stället har att erbjuda. Nu tog jag faktiskt med den här rackaren för att man blir så jäkla kall här om man inte har med sig en termos med varmt vatten. Eller... facility beacon detected nearby. Unique identifier. Fire Robotics Center. Eller om man har med sig en bättre rustning, tror jag. Eller suit. Jag har faktiskt inte varit här inne. Så fort jag hittar detta stället så gittar jag härifrån. Marbled. Jag vill göra detta tillsammans med er. Istalagmit. De här ger också värme, by the way. Chili peppers, eller vad de nu heter. Vad är det här? Plocka upp snö. Vad fan är det här för någonting? Vad är det för pointers? Det är ju pilar som visar vart jag ska gå. Why though? Kan man tycka är lite... Det är lustigt, eller? Eller så är det någon bugg i spelet. Skulle inte förvåna mig dock om det är en bugg i spelet. Jo, vi fortsätter. Fast andra sidan, vi kan lika gärna, om det är så här högt i tak, så kan vi ju ta med oss... så kan vi ta med oss våran... sån här rackare, va? Jag tror det skulle vara mycket... Oj, kolla här då! Silvermalm. Koppar. Det här är ju sånt vi inte behöver plocka upp egentligen. But we do it anyways. Det är okej om vi utforskar lite då, eller? Jag tänker att nu när man ändå har tid och möjlighet, jag måste bara gå upp och kolla vad är det silvermalm där uppe också, eller? Kolla här, du vet. Silvermalm. Det är ju skitmycket malm i grottorna så här. Det var någonting här uppe. Det är också silver. Ja, det är silver och koppar. Det är saker som vi inte behöver, för de är inte så himla... De är inte så himla rare. Framförallt inte silvern. Jag tycker vi får alldeles för mycket av. Där har vi titan. Det är ju ganska nära. Här! Här! Wow! Titan. Kolla, vet du. Är det en liten ljusblås av något slag? Vatten.
Den hittar vi där. Och vad är det här då? Det var något vi kunde... Sinew tree. Jag brukar slå lite på dem också och se om man kan få några... Oj jävlar, vad är det som händer här? Och se om man kan få några... såna här... Gud, vad heter det ens? Frön. Altera PDA. Det var de här sakerna. Jag tror man kan göra sönder de här. Oj jävlar. Jag tror man kan göra sönder de här sakerna om man har en sån här rackare. För det var det vi skulle hämta. Nej, det kunde man inte. Tråkigt. Behöver man ha... Kan man slå i sönder dem? Eller borra i sönder dem? Det borde man kunna göra. Jag tänker att det här borde man kunna borra i sönder. Ja, dammit. Det var ett bra försök dock. It was a good try. Jag har säkert missat massa andra saker på det andra. Vad är det här ens? Det här känns som någon ut... någon lounge... launch site av någon slag, va? Ja, kolla här, vet du. Robotic Center. Nu snackar vi. Nu snackar vi. Oh jävlar, vad som har hänt här? Robotics. This is where Sam worked. Ooh. Wow. Är det här vi kan göra? Oh, nu kan vi kanske göra den här... Den här skulle jag vilja lära mig dock. Precis. Nu kanske vi kan lära oss den där Snowfoxen, vad den nu heter på svenska. Snömobile. Tror jag det heter. Kanske eventuellt. Det tog klart. Objekt är redan skannat. Oh! De här är svin rare, gott folk. Ge mig den där sista också. Åh nej, jag kan inte ta upp den sista. Fan vad irriterande. Åh nej, nice. Sådana där vill hitta fler av. Magnetite eller vad de heter. De är svin rare. Jag har bara hittat en innan. Och man har dem till en del bra saker. Hur tar vi oss upp här nu då? Här tar vi oss upp. Och här kan vi gå in. Det här är ju det som är så jävla mysigt med det här spelet, att det är så mycket att man kan, det är så mycket att utforska. Do all humans like work? The lucky ones do. Are you lucky? I used to think I was. Snörrävsfragment. Objekt. Åh, oh, då behöver vi bara ett till. Nice, nice. Ge mig. Oh. Water purification tablets can create drinkable water with a snowball. As you explore the snowy surface. Okay. That's a Sam's thing. It must have been Sam's room. But something's not right. Nej, det ser ut som kaos här. Det kan vara det du... Där är ju hennes pärlhalsband av något slag, ja. Something's not right. Nej, vi ser det. Den där hade redan skannat. Oh my god! Zetas säng. Den här vill jag definitivt ha. Kolla på den här rackaren. Titt på den här. Oh! Första hjälpen. Vad är det här då? Vatten. Den flaska. Nice. Är det någonting annat? Kan jag komma in i detta akvariet? Nej, kan jag inte. Okej. Okay. Oh, här har vi en till. Det är den tredje dräkten vi hittar. Cold suit. Här är en CD-skiva. Den höll vi fan på att glömma. Eller missa. Okej, GG. Det kan hända att jag missar saker gott om folk om. Och då är det helt okej att skriva det i kommentarerna. Du missar en blå pump. Ja, men ni får skriva ifall jag missar saker. Absolut. För då kan jag ju, i och med att jag spelar så mycket, eller eftersom jag spelar off-cam, eller jag spelar mycket off-cam faktiskt, den har vi redan. Så kan jag ju gå tillbaks sen i efterhand och
Och här höll vi på att missa en PDA. Då kan jag gå tillbaka sen i efterhand och hämta de här sakerna. Det är ju massvis med folk som skriver när jag missar saker faktiskt. Jäklar vad mycket loot det var här. Oh, vad är det här? Aliens, yo. Ska först bara kolla ifall vi har missat någonting här uppe. Vänta, vad fan? Är det här ett helt nytt? Ja, det här var ett helt nytt ställe. Som sagt, jag hoppas att det är okej att vi... Vad är det här? Provflaska. Hoppas det är okej att vi undersöker lite saker idag åt folk. Stor provflaska. Nej, mitt förråd! Vi får droppa lite saker. Vi behöver inte detta. Jag vet inte ens ifall jag behöver stor provflaska. To be honest. Men jag tänker att vi kan... Jag tänker att vi kan plocka upp dem nu när de är nya för oss liksom. Plocka upp termos. Här har vi ju en termos by the way. En sån som man kan hålla varmt... varm dryck i. Där har vi någonting! Fotoram! Den plockar vi upp. Vi skulle kunna dricka lite också. För att bli av med lite... Har vi saknar vi helst? Nej, det gör vi inte. Bra. Tar vi upp lite vatten här. Termosen behöver... Den tar vi med oss. Åh jävlar. Tänk vad mycket... Den här är redan skannat. Tänk vad mycket man inte har... Vad mycket jag inte har plockat upp det. Fan vad irriterande det här var då. Får droppa ut dem igen. Vad mycket man inte har skannat egentligen. Kylskåp! Ja, det är säkert för att kunna lägga in mat som man gör så att den ska bli rutten och dålig. Nähä. Då var det ingenting mer här då. Det var ju tråkigt. Åh! Alla de här planscherna vill jag ha med så jag kan utsmycka vårat ställe där hemma. Ja, de här, jag gillar när man hittar såna här stora ställen att utforska. Nu kanske detta blir ett långt avsnitt ändå, det vet ju inte jag. Det beror på hur mycket saker som finns att utforska såklart. Vad är det där? Vi får sticka ner och ta en liten sväng om sen. Men då vet jag i alla fall att... Hallå? Hallå? Har jag med mig den? Fan! Jag har inte med mig den. Man kanske kan komma in där ändå. Nej, det ser inte ut som att man kommer in där ändå. Teleporter! Vänta lite nu. Det här var med i förra avsnittet också, va? Ja, inte det. Eller vad säger förra spelet också? Man kunde teleportera sig från ställen. Silvermalm. Gud vad tråkigt. Plocka upp snö. Nej, tack. Kan vi droppa den här snöbollen? Så. Jag tror att man kunde göra teleportera sig i förra spelet med. Fan, får vi tänt den här rackaren då? Det är lite oklart just nu. Alienen kanske kan hjälpa oss. Men för att kunna komma in här så måste jag ha den här pullen push grejen som jag inte har med mig dessvärre. Goddammit. Med någon radiobikon. Nej. Ja, vi gör så här gott folk. Vi springer ut och droppar lite saker i skeppet så att vi får tomt inventory. Så att vi kan börja... Aj. Så att vi kan börja plocka upp saker här igen tror jag. Och sen så... Ja, men jag hojtar väl under tiden tror jag. Om jag skulle hitta någonting nytt och intressant. Låter det som en bra idé eller? Oh! Gott och folk om jag har hittat en snögrej. Jag var på väg tillbaks till mitt skepp. Och jag tappade bort mig, såklart. Givetvis, såklart. Jag kan inte hålla reda på någonting. Även om jag har en marker så skulle jag naturligtvis ta en ny väg. Oh, what the fuck is this? What the fuck is this? Även om jag har en marker så kan jag tydligen inte hålla koll på någonting. Nice. Vilket jag är väldigt glad för nu såklart. För då
Hittade jag ett helt nytt ställe. Ja, nice. Jag sitter fast. GG, jag borde sparat där uppe utifrån att det händer någonting dumt här. Ah, jag kom ju bara ner hit. Ja, det var tråkigt. Frågan är ju dock. Är han här taskig eller är han snäll? Jag vet inte om jag vågar. Jag tror vi får gå upp och spara först. Utifrån att det händer något riktigt dumt här. Vad är det där? Glödsvamp. Undrar om man kan ta en liten ett frö ifrån den här rackaren. Jag når den inte. Okej. Här då. Jag fick ingenting. Okej. Så, nu tar jag och sparar här uppe och sen kan vi gå ner och se hälsa på den där andra The Monster. Han låter arg. Frågan är om han är så arg som han låter dock. Här nere är det ju en vattenpöl ser jag ju. Vänta nu, är det här en sån här snö? Jajebula, nu kan vi göra... Nu kan vi göra snöräven. Det får bli nästa avsnitt, gott folk, för detta börjar redan bli alldeles för långt. Börjar bli i alla fall. De här, jag fattar inte vad de här är riktigt. Jag fattar inte riktigt vad de här är, för att de är lite överallt och de står och piper, men jag kan inte göra någonting med dem. Okej, vi går ner till den här rackarna. Bara. Han är inte elak. Eller är han det? Om jag går ut då. Åh nej! Okej, gud hjälpa mig. Det där var dumt. Oh. Han är elak. Vi kanske eventuellt måste hitta någon mat eller något vi kan göra. I don't know. Då går vi vidare, gott folk. Vi undersöker vidare här. Oj. Den där push and pull-saken. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Men jag tror vi får hämta den i in between episodes. Och se ifall vi hittar någonting roligt där bakom. För det är en bit hem till basen nämligen. Det är typ 1000 meter därifrån. Så får vi ta den i ett annat avsnitt. Eller rättare sagt, jag får ta den. It was important to Otera, but more important to me. Will it help us build you a body? I believe so. Ooh. Hur kommer vi över här då? Ruptured hydraulic fluid. Jaha! Jaha! Så det är det vi ska göra. Men vänta nu, vad är det? Det var något annat vi skulle göra också. Just det, nu vet jag vad vi skulle göra i detta avsnitt egentligen. Vi skulle upp till den där antennen och sätta i en liten grej där. Ja, men vad bra, då vet vi det. Då har vi det till nästa avsnitt åtminstone. Upp till den där antennen och sätta i en grej som vi har lärt oss. Och nu måste vi göra den där. Kan man se här på ritningar eller? Där. Kluster av... Det här, allt detta har vi hemma. My god, det är svinenkelt att göra. Okej. Okay. Save. Så då har vi det till nästa avsnitt också. Där nere är det någonting. Welcome aboard, Captain. Ska vi se ifall vi kan komma en bit utan att vidga ut bron, månntro. Känns ju inte helt omöjligt kanske. Koppar. Men du, vad fan? Undrar om inte jag har... undrar om inte det var här jag inte kom längre. För att jag var tvungen att ha någon... Oh my god! Holy cannoli. Vad är det här? Energigenerator.
En sån... Åh, nice. Tackar, tackar. Jag tycker ju ändå att våran lilla alien i våran kropp borde berätta lite saker om de här sakerna. Jag tycker. Ja, man kan ju läsa också och se till, men... Det var här någonstans som man behövde en laserskärare för att ta sig vidare. Är jag helt säker på, men det var nog längre bort då. Ja, men då fortsätter vi, gott folk. Jag trodde att avsnittet var slut här och nu. But it is not. Det är ändå skönt att jag får göra såna här saker i avsnitten. Så att jag kan spela så mycket som möjligt off-cam sen. Här är det, gott och folk om. Här är det, jag hittade. Här är det. Look at this. Är det den här? Nej. Står du i vägen eller vad fan händer? Flytta på dig. Nej. Behöver man ha en större? Kanske till... Åh nej, man kanske behöver ha den till den här. Jag trodde det räckte med den lilla. Åh nej. Vilken fail. Åh nej, vet ni vad, gott folk? Kan det vara så enkelt att de här sakerna är till för spy penguins? Så när man gör en sån så kommer de in där för att det är så litet utrymme. Ah, så är det säkert. Ja, gott folk, då har vi lite att göra till nästa avsnitt. Vi ska göra den här grejen så vi kan komma in på antennen. Vi ska göra den här grejen så vi kan komma över bron. Och vi ska göra spy penguins. Plus vi ska hämta den push and pull. Men det kanske vi gör i mellan avsnittet, to be honest, faktiskt. Det här är ju en landing site. Jag sa att det såg ut som någon sorts... raket site förut, men det står ju faktiskt här. Det står ju till och med landing site. Här är ju radiofyr. Nice. Då tar vi den. Så att vi hittar hit igen. Sätter vi ut den och så döper vi om den till kom tillbaks hit. Så. Perfecto. Vänta nu, har jag satt ut den då? Ja, kom tillbaks hit. Då vet jag att jag ska hit igen. Men gott folk. Då har vi utforskat helt nya saker idag och vi har massvis med saker till nästa avsnitt att göra och massvis med saker att göra off-cam i mellan avsnitten. Tack så hemskt mycket för att ni kollade. Glöm inte att lämna en fet tumme upp ifall ni vill se mer på den här serien. Så ses vi helt sonika i nästa avsnitt. Ha det bra nu! Hej då!